Ja, hejsan hejsan. Ja, det här är Gunnar Martin Aronsson och du är välkommen till vår kurs om god självkänsla, alltså hur du skapar en god självkänsla. Jag hoppas att du kunde ta fram materialet och jag ska först berätta själva strukturen som du tänkte här. Och det är att när det gäller den här videodelen är det framförallt en slags coaching och hjälp till självhjälp när det gäller övningsdelarna här av kursen. Så att om du inte gått igenom texten än riktigt eller om du inte har lyssnat på audion så ja, kanske det är bättre att göra dem före. Men å andra sidan, även om du redan har satt på den här så kan vi ju fortsätta. Men jag bara berättar det att strukturen är som sådan att videodelen är framförallt när det gäller övningsdelen, övandet. Och det blir förstås en del överlappning i alla fall här, text, audio och video. Det får man utgå ifrån. Men någonstans är det också så som du vet att repetition är lärandets moder, alltså ett sätt att få in det i sinnet. Man kan säga att det kommer in i sinnet är det en sak, men det gäller också att det ska alltså att det ska möta dig, materialet ska möta dig och förhoppningen och syftet är förstås att du ska kunna välkomna det stoffet och integrera det, alltså föra in det i dig själv och att det ska addera värde till dig. Och jag kan bara kort säga då att i början här, första kapitlet, så handlar det om en viss distinktion. Det talas lite grann hit och dit om självbild, självförtroende och självkänsla. Alltså ibland de glider över i varandra här och där så att det är svårt att veta riktigt vad menar han, vad menar hon, vad står det i boken här, vad menar de precis. Så att man kan säga att jag har en speciell definition här som kanske inte resonerar med andra tolkningar, men det är helt enkelt att självbilden är den bild som jag har av mig själv. Där är jag. Så att det är en slags visuell bild helt enkelt. Det är liksom att man ser en bild av sig själv. Så är jag. Och då kan man säga att det blir ju i viss mån en platt bild. För att vi kan inte se varandra. Vi kan inte se oss själva tredimensionella. Utan det vi ser på sin höjd är ju som du vet en spegelbild av oss. Vi ser en spegelbild av vår kropp alltså. Och därför är självbilden egentligen mindre intressant om du frågar mig. Man kan också säga som att självbilden är vad jag föreställer mig själv. Alltså när jag ser mig själv, vilka associationer får jag då? Man säger så här att om jag ser på mig själv en bild som någonstans innebär en brist. Alltså jag tycker att det fattas någonting. Vad det är för någonting. Awesome. Det har att göra med skönhetsidealen va. Jag bör se ut på ett visst sätt i ena bilden, men jag ser ut på det här sättet. Jag bör se ut på det här sättet, men jag ser ut på det här sättet. Den diskrepansen, den skillnaden är då ett moment som är störande, eller hur? För att betyda att vi är inte där vi tycker att vi borde vara. Den bilden som vi har svarar inte mot den bilden vi vill ska vara där. Och då kan man säga att det är en väldigt grogrund för frustration och även, jag kallar det självaggression. Alltså man blir liksom förbaskad, förbannad på sig själv eftersom man ser inte ut som man tycker att man borde göra. Den bilden som man har överensstämmer inte med den bilden som man borde ha. Den borde vara den bilden. Så att det kan man liksom grunna över med att säga, hur står det till med din självbild? Hur ser den ut? Det finns också möjlighet att göra liksom en liten skiss på sig själv här. Så enkelt som möjligt, men man kan säga att varje gestaltning berättar någonting, alltså varje självgestaltning som jag gör berättar någonting om mig själv, eller hur? Du sätter alltid din autograf på det som du gör. Jag menar, som en hantverkare sätter in sin prägel på en träfigur kanske. Döderhultaren, ser man, ja det är Döderhultaren, han gjorde sådana saker, ja här är en glasblåsare från Kosta, ja okej, han gör så, hon gör så, jaha okej, det finns en prägling av det som finns i sinnet, va?
Så vi kan ju liksom bara, tycker jag, spännande att ta reda på vad är jag själv någonstans i detta. Vi har också det här med självförtroende, och jag tycker själv en väldigt enkel distinktion, skillnad är mellan självförtroende och självkänsla. Att självförtroende har med mitt görande att göra, medan självkänslan har med min känsla inför mig själv att göra. Okej, okay. Ganska enkelt, va, eller hur? Självförtroende har med det som jag gör, självkänslan med det hur jag känner mig, och hur jag känner mig inför mig själv i olika roller, var jag är någonstans, när jag lägger mig för att sova och när jag vaknar på morgonen, min känsla inför mig själv. Okej, okay. Som du vet så är det ju så att det finns människor med mycket högt eller gott självförtroende i sin profession. Det finns exempelvis skådespelare som har enormt självförtroende när de går in på scenen här. Här kommer jag! Så, för att de kan sitt, va? De kan sitt gebit, om de kan där utan innan, och de liksom, ja, de får något självförtroende. Men så kan det vara så, när han eller hon går ifrån scenen, tar av sig sminket och kostymen och så går ut på gatan och kommer hem till sin familj, så kanske inte alls finns något sånt självförtroende med. Eller om han eller hon är hos andra människor, eller vad då, går en affär, det är möjligt att det inte finns med alls, att det är självförtroendet som gestaltades på scenen. Varför? För att personen var trygg i sin roll där, men inte säkert att personen är trygg i andra roller. Så en man kanske inte är trygg i sin roll som far till exempel, eller kvinna inte trygg i sin roll som mamma. Skådespelande mamma kan alltså uppleva en brist när han kommer utanför rollen. Skådespelande pappa, en brist när han kommer utanför rollen. Så, och det märker då förstås barnen detta. Barnen lägger märke till allting i princip. Så det är en distinktion också, du märker det. Så självförtroendet kan vara högt, självkänslan låg. Självförtroendet kan vara högt, självkänslan låg. Okej. Okay. Och det finns en mängd olika exempel på det. När jag tar det här med skådespelare bara därför att det blir så tydligt då. Det finns också artister, sångare, musiker och så vidare som har en helt annan sida i sig, hos sig, som markerar på samma sätt. Högt självförtroende i sitt värv, i verksamheten, lågt självförtroende i andra roller och därmed också i det här fallet då, låg självkänsla i andra funktioner, andra roller. Men vad vi har som fokus här, som du vet, är självkänslan. Varför? Man kan säga att det är begynnelsen på allting. Det är begynnelsen på allting. För att om jag har en hög, eller som jag kallar en perfekt självkänsla, om jag har en perfekt självkänsla, så kan man säga att jag kan ta det att jag har högt självförtroende i vissa roller och lägre självförtroende i andra roller. Jag kan ta det. Och det påverkar inte min sinnesstämning. Och någonstans är det hela går ut på. Alltså, my mood, hur jag mår, hur jag känner mig. Hur jag trivs med mig själv, hur jag trivs i ensamhet. Hur jag trivs tillsammans med en person, hur jag trivs i en grupp. Hur jag trivs i ett sällskap med 100 personer. Hur trivs jag med mig själv? Hur mår jag? Om min självkänsla är, som jag kallar då, perfekt. Så kan jag ta det här med olika grader av självförtroende. Det gör mig liksom ingenting. Och därför menar jag att det är själva grunden för alltihopa. Det är själva portalen. Det är den goda eller perfekta självkänslan. Sen kan vi gå in genom den porten och uppleva olika grader av självförtroende. Och det är okej. Okay. Varför? För att mycket enkelt skulle jag kunna säga så här. Att jag har ett gott självförtroende när det gäller i rollen, om jag skulle vara percussionist, alltså trumslagare. Varför? För att jag kan grunderna för det. Men därmed skulle få en inbjudan och säga, ja, men välkommen, vi åker ut här till stall och sen rider vi ut en bit här. Jag har ingen som helst erfarenhet utav det här med ridning, va? Och då mitt självförtroende skulle i alla fall kunna vara
ganska lågt då, för att liksom, ja, hur vet inte, kan jag, hur gör man, kan jag klara av det där, hur sätter man fart på hästen, hur bromsar man hästen, alla sådana saker. Så lägre, i alla fall potentiellt lägre självförtroende i rollen. Men med hög självkänsla gör det ingenting. Ja, men förstår. För då skulle jag kunna säga så här att, ja, du förstår, det är ju så att jag vet ingenting om ridning, men jag är villig att lära mig. Lär mig grunderna. Om jag inte rider med dig ut i naturen, så kanske jag i alla fall kan lära mig grunderna. Hur man stiger upp på hästen och hur man hanterar den, eller hur man, vad som helst, tar några steg runt på själva stallgården och så vidare. Jag är öppen för det, va. Jag är också öppen för att liksom erkänna att här saknar jag erfarenhet. Jag saknar kunskaper här på det här området. Men om det skulle vara så att jag har en lägre självkänsla och får samma fråga: ja, hörru, jag älskar att rida. Jag tänkte ut och rida nu till helgen här. Kan du följa med mig? Vi tar bilen och åker ut till stallet här, så rider vi lite tillsammans, du och jag. Så kanske det var så att antingen skulle säga nej med en gång då, utan att förklara varför. Utan, nej, hörru, nej, jag är ju faktiskt upptagen då till helgen. Jag är fullständigt upptagen. Men det är jag inte, utan det är en lögn. Eller att jag försöker hålla masken. Att, ja, då ska jag, ja, det går nog bra där. Sätter sig på hästen och sen så... så kan det bli vad som helst. Det kan bli markanta problem. Jag kan till och med falla i marken om jag inte är förberedd, om jag inte har kunskaper, om jag inte har erfarenheten, eller hur? Om jag inte informerar om att jag saknar adekvata kunskaper i just det här. Ja, men förstå. Bra! Så, eftersom självkänslan är själva portalen, så är det mest centrala. Och det är det som vi bygger den här kursen på. Därför vill jag verkligen önska dig hjärtligt välkommen till den här kursen. Och fyll i uppgifterna efter bästa liksom, känsla, förmåga, inspiration. Och meditera verkligen över det här. Vad är självkänsla? Vad är självkänsla för dig? Vad är självförtroende? Vad är självbild? Gör en bild på dig själv. Så här ser jag på mig själv. Och hur den ser ut i en liten bild, så enkelt uttryckt säger det inte du, utan det är bara en representation av dig. Mm. Okej, okay. Så till sist har jag ett väldigt provocerande påstående då, som kommer i slutet av den här texten, och det är följande, att det är provocerande, men jag säger i alla fall, enda orsaken till varför, egentligen den enda orsaken till varför du inte har en perfekt självkänsla, är att du har dragit in det förflutna i nuet. Problem från det förflutna i nuet. Föreställningar, uppfattningar, så kallade projektioner och liknande i nuet. Om du bara skulle kunna föreställa dig. Du drar inte in det i nuet. Vad finns då? Det finns ingenting som kan påverka din självkänsla negativt. För du har inget minne utav att du skulle ha låg självkänsla. Förstår du? Det är bara att börja tänka på det här. Jag säger inte att det liksom är bara pangbom. Gör så. Börja tänka på det. Börja förnimma det. Börja känna in möjligheten. Tänk om det skulle kunna vara så. Ska man kunna säga att nej, men det går ju inte. Jag har ju minne utav alla mina ursliga erfarenheter av låg självkänsla. Så de har ju med mig. Okej, okay. Nu händer någonting, va? Tyst och någonting händer i huvudet. Om du fortfarande kan föreställa dig att nuet är någonting annat än gårdagen och förgår och dagarna före det, så händer någonting, va? Börja lek med tanken att du inte har några minnen av låg självkänsla. Lek med tanken. Det är det enda. Pressa dig inte. Förstår du vad jag menar? Pressa dig inte. Allt. Nej. Lek med tanken bara. Du har inget minne av låg självkänsla från gårdagen. Lek med tanken. Så,
Med det så avslutar vi här del 1. Så är du hjärtligt välkommen snart till del 2. Ha det bra så länge. Hej!